bestämde vi oss för att ändra våra planer. Som vanligt gjorde vi det. Ja. Och köra mot Norge. Ändringar av planer, det är ju mer regel än undantag för oss. Vi vill ju vara flexibla och kunna göra spontant det vi känner för i stunden. Och det tog oss till Norge den här gången, där vi gör något så ovanligt för oss som att boka en ställplats i förväg. Vi funderar lite kring det här också om vad är bra och dåligt med bokningsbara och icke bokningsbara platser. Lämnar vi Smögen och lämnar denna ställplatsen. Det många bilar här. Ja, det funkade jättebra att stå här. Fast det hade ju kanske varit billigare att stå på den andra campingplatsen, ställplatsen. Helt klart billigare. Ja. Den som faktiskt var en campingplats. Ja, för här betalade vi nästan 500 kronor faktiskt. 420 blev det. Ja. Men det fick gå, men det var ju bara parkering. Ja, det var ju, man kan ju ställa ut möbler och så också. Det var ju ställplats. Samtidigt så kostade det ju 20 kronor timmen här. Och på andra ställen kostade det 35 kronor timmen. 200 meter, sväng vänster till Storgatan. Men som sagt, de har ju till och med sprängt i berget för att få plats med oss. Ja, det är ambitiöst. Bergsprängarna har gyllene tider på Smögen här. Ja. Nu var det gott om plats på Ica ju. Efter natten där. Ja. Skulle man göra om det här så tror jag nästan man skulle göra samma sak, men komma väldigt tidigt till den andra parkeringen där. Fortsätt på Storgatan i 1 kilometer. Kom ju lite senare. Ja, vi ville inte skynda oss på morgonen. Nej, men nu vid 8-9 då började det ju röra sig lite på våran parkering i alla fall. Ja, vi gjorde det. Det är flera som byter, några som kommer och flera har ju husbilar, att de kör 2 eller 3 husbilar tillsammans liksom. Man ser oftare det nu. Här nere har vi ju inte varit och gått. Nej, inte där heller. Det får bli nästa gång. Och inte här heller. Oj, man hade lätt kunnat stanna ett par dagar till. Bara se sig om. Här är ju väldigt frodigt och grönt på vägen från Smögen, eller till Smögen. Och nu är vi ju på väg från och kör mot Tanums kommun. Ja, och sen drar vi vidare mot Strömstads kommun. Precis. Och vi ser var vi hamnar. Det har vi inte riktigt listat ut än. Nej, Vi har ingen aning. men vi ska ju mot Strömstad, Mot Strömstad. har vi ju tänkt. Och räknar ju med att komma dit i eftermiddag kväll kanske. Ja. Vi tar det lugnt. Ja, vi Gör tar lite stopp och tittar på saker på vägen. Ja. Vi kom nog på andra sidan den här viken här. Vi körde ju förbi det stället där vi bodde över natten nu innan. I röd. Slingrigt och bergigt. Cyklar och rullskidor.
någonstans i närheten av Dingle, tror vi. Ja. Eller kanske har vi kört förbi det. Ja, det var nog det lilla där. Morgonpromenad. Morgonpromenad. Då ska vi utforska Thomas Thorilds öden. Vem var han? Han föddes 1759 i Svarteborgs socken, Bohuslän. Och svensk författare, poet, filosof. Sen blev han professor och bibliotekarie vid Greifswalds universitet. Är det någon du känner till sedan tidigare? Nej. Nej, Thorild. Nej. Ja, det är någon som har velat uppmärksamma honom. Ja. Ja. Så då ska vi logga en cache som handlar om honom. Mm. Det ska finnas en infotavla om Thomas Thorild här framme. Ja, det är nog det vita där. Kan vara. Ja. Varit i Tanums kommun. Ja, det gick snabbt och lätt. Och då var vi först vid Dingle. Fast det låg inte i Tanums kommun. Nej, men först var vi där. Och sedan så åkte vi till något som heter Källevadsholm. Och där fanns ju faktiskt en ställplats. Ja. Ja. Där man hade kunnat stå kanske. Lite, i en liten mindre by. Eller, ja, stad. By. Man hade väldigt fint Ica. Mycket bra Ica-affär. Sval var den. Välfylld. Det fanns isbergssallad och tomater. Men mitträcken verkar finnas överallt. Ja, på E6 är det det. Mm. Så det är skönt, tycker jag. Ja. Det är ju så här som när man kör på en annan väg så tycker man att det är jättekonstigt att det inte finns. Mötesfri väg, det är bra. Verkligen. Så har vi vindkraftverken här i bakgrunden, de står still. Det betyder att det kan bli ganska varmt. Men jag tänker man kan hoppas på en sjöbris. Ja. Att det blåser i lite från sjön kanske sen. Och här kan det ju annars blåsa rätt bra. Lerumstunnel. Så när man kommer ut ur tunneln så brukar det vara någon slags stup. Hällristningarna i Tanum. Det är det som är världsarvet kanske. Nu var det dags för ett av våra många stopp och det blev vid Femstenabergs rastplats. Och där finns något så märkvärdigt som ett skelett efter en fullvuxen grönlandsval. Den dog för ungefär 14 000 år sedan när inlandsisen drog sig tillbaka. Och då var det 90 meter djupt vatten på den här höjden. Alltså det är ungefär 160 meters skillnad på vattenytan idag och då. Vi fortsatte norrut på E6, passerade Strömstad och i Blomsholm tog vi ett stopp och gick in i den vackra Katarinaskogen som anlades som en fantastisk park på 1700-talet. Nu är det ju nya generationer med träd och kanske lite mer vildvuxet än vad det var på Katarinas tid. Men ja, vackert är det ju fortfarande.
Artrikedomen är ju stor, både bland växter och djur här. Katarinaskogen har vi varit i. Och förutom Katarinaskogen så finns det till exempel gamla statarlängor som man kan titta på här. Man kunde spela Pokémon och det fanns intressanta cacher och en skeppssättning lite längre bort i skogen. Men den, undrar om inte den är lite mer sentida anlagd, typ på 1800-talet eller någonting sånt. Det får vi forska mer om i så fall. Och nu började vi fundera på om den ursprungliga planen var så bra. Vi tänkte att vi skulle stå här över natten. Men Då bestämde vi oss för att ändra våra planer. Som vanligt gjorde vi det. Ja. Och köra mot Norge. För nu är det 10 mil kvar dit. Så då sa vi att nu är ovädret över. Hoppas vi inte kör in i det. Det rör sig ju lite. Vi tror att det rör sig österut faktiskt. Ser det ut som. Just här var det väl kanske så. Ja. Men man blir lite piggare när det är lite lättare luft. Eller hur? Ja. Så vi hoppas på det. Så nu ska vi ut på E6 igen. Och köra i ungefär 1,5 timme på den, tror vi. Testar vi det. Nu var det dags att inspektera gränshandeln och vi behövde ju tanka dessutom. Så vi började med att leta mack i Svinesunds shoppingcenter. Där finns en hel massa butiker. Sväng vänster. Sväng vänster, sedan sväng höger. Tredje avfarten i rondellen. Om 200 meter, sväng höger. Om 100 meter, sväng höger. Sväng höger. Men någon mack såg vi inte till. Så att vi fick ju så småningom fortsätta till Nordby istället. Det är ju dubbelt så stor som Svinesunds handelsområde. Och för att man ska få lite proportioner på det så är det ungefär 110 affärer i Nordby och lite knappt 4 000 parkeringsplatser. Och det finns ju utbyggnadsplaner för båda områdena faktiskt, så att gränshandeln verkar gå bra. Norrmännen kommer hit och köper massor med livsmedel och godis och läsk och tv-apparater och allt möjligt. Ja, massa mat och shopping. När vi kom till Nordby så ökade ju trängseln betydligt. Och särskilt runt macken faktiskt, som vi hade siktat in oss på här framme. Så att vi gav helt enkelt upp här för att vi fastnade liksom i köerna, så att vi bröt oss ur så småningom och gav oss ut på E6 igen. Det blev ingen diesel. Det var för krångligt. Det var för mycket köer. Jättemycket köer. Men vi har sett shoppingområdet innan vi kör över norska gränsen. Ja, då har vi inspekterat gränshandeln. Ja. Det var
Mycket folk, Mycket bilar. folk åt alla håll och kanter. Väldigt mycket husbilar och väldigt mycket bilar. Och, ja. Mm. Hade man varit hungrig då hade det funnits väldigt många ställen att äta på. Men väldigt mycket svårare med diesel eller om man ska tanka. Ja, jättelång kö. De står och dirigerade bilarna där in på bensinpumparna. Ja, det hade man fått planera. Det där. Så det ville vi inte, så nu kör vi vidare. Mm. Nu kör vi över Svinesundsbro. Ja. Hej och hå. Om 600 meter, Här fortsätt kommer E6. Ja. Så kör vi norska skylten rakt fram. Nu är det gränspassage. Sommarens första gränspassage. Mm. Norge. Passera! Här har de 90-skyltar. Det var ju det vi saknade. Ja, Ja. Halden kommun. Ja, det vi har saknat på resan det är 90-skyltar. Är det här en älgövergång då? Ja, det kan det nog vara, va? Ser ut så. Heter flygplatsen Rygge. Kan det verkligen ligga 7 mil utanför? Det kan ju vara en annan flygplats. Ja, kändes långt. Gardermoen heter väl den andra, va? Ja. Gardermoen, Mm. den som ligger vid Oslo. Ja. Den här heter Rygge. Du som tittar, du undrar nog förmodligen varför vi så gärna vill passera norska gränsen och ta oss upp mot Oslo-trakten. Jag tror vi är skyldiga er en förklaring där. Det är helt enkelt så att vi har fått för oss att vi ska logga en alldeles speciell och särskilt åtråvärd geocache som ligger precis söder om Oslo. Så att ja, ni får följa med oss dit och se vad vi har för oss där i skogen. Då är vi i Norge. Närmare bestämt jättenära Oslo. Mitt första norska pokestopp. Ja. Snurrade du det? Mm. Ja. Myror Myror. är det. Åh, liljekonvalja. Nu Nej, men bladen är det. ligger en sten här Oj. och ser skum ut. Mhm. Tyckte det lät som en låda. Ja, jag tycker det med. Ja. Jag sitter ju fast där. Vad är detta Vad är det? för något plockepinn-tetris? Någon som har lagt tillbaka den för noga. Jag tror det. Jag Så. såg det. Nej, kolla här. Oj, oj, oj. Tzatziki. Bakom den skumma stenen. Vad har vi idag? 15 fortfarande? Så är det. Det var check på bucketlistan. Verkligen. Mm. Det här har varit på gång i många år. Legat där och sett retfull ut. Så. Mm. Exakt som när vi kom. Japp. Ser det ut nu. Mm. Oh, check på den. Ja, Ja. roligt. Ja. Ja. Något som var mindre roligt var ju att vi hade lyckats att backa på en väldigt hög kantsten och slitit den ett av våra stänkskydd bak. Men med lite MacGyver-konster och bra ha-saker så lyckades vi att få fast det igen och kunde ta oss vidare på färden. Och nu ska vi köra mot en camping som heter Ölbergs camping. Och då har vi bokat den i förväg. För första gången på den här resan har vi bokat någonting i förväg. För Hur första gick det gången till? så har vi bokat faktiskt för att nu kände vi att nu är det kväll och vi hittade någon annan camping närmare men den kostade ju Massa pengar. ja, den kostade en massa pengar.
Och det här kostade ju också, men det är ju ändå möjligt. Så då bara slog vi till. Och då ska vi köra i 53 minuter här nu. Att boka eller inte boka, ja det är frågan. Det här är ju en vattendelare i husbilsvärlden och det finns ju ofta 2 läger i frågan. För vår del så passar det ju absolut bäst att inte boka. Vi kan åka en hel semester utan att boka någonting. Vi vill ju vara lite mer här och nu och att själva resan är en del av målet. Resan får vara en upptäcktsfärd där vi anpassar oss efter det vi känner att vi har lust med och det vi stöter på längs vägen. Och då vet vi ju inte hur långt vi kommer att åka just den dagen utan vi anpassar oss efter ork och lust och väder och vind. Och ändrar planerna ofta och så ut efter det under dagen. Så att ja, det här var enda bokningen vi gjorde under hela semestern 2025. Hur brukar ni göra? Brukar ni boka eller köra på vinst och förlust? Och vad tycker ni är fördelar med bokningsbara ställplatser och icke bokningsbara? Skriv hemskt gärna och kommentera detta. Fortsätt på E18 6 kilometer. Vi har kört en bil, nu är det mindre än 50 mil till Stockholm nu. Ja. Inte för att vi kanske ska dit, men i alla fall. Ja. Det är ju bara så att man vet var man är. Ja, på något vis, ja. Måste ju ha någon punkt som man liksom tänker, ja men då vet jag. Vi är en bra bit norr om Göteborg och rör oss österut. Hur långt var det till Göteborg då? Så. Vet vi det? Nej, det vet jag inte. Nej, jag såg ingen sån bild. Jag bara pyloner och vajrar i mitten. Kolla. Inte vid sidorna. Nej. Jag har aldrig sett förut. Nej. Kanske vi tappar. Funkar det? Då har vi 10 minuter kvar till campingen. Och det ska bli skönt tycker jag. Ja, det tycker jag också. En riktig rejäl dusch kanske. Ja, en riktig rejäl dusch vill vi ha. Ja. Lite Kan- mat. Hade de någon wifi? Kommer inte ihåg. Nej. Kanske det kanske. Ladda upp någon film. Ja. Var de färdig? Mm. Titta så fint. Mm. Det här är Norge. Det är grönt och frodigt. Sväng vänster till Vassbygda, sedan sväng vänster. Ja, faktiskt. Det är det ju. Ut på en smal slingrig Sväng väg. vänster, sedan är destinationen till vänster. Olberg. Det är här ju. Välkommen. Ja, det är bara Destinationen ligger till vänster. Ja. ta en plats och se glad ut eller? Vet inte hur det funkar. Vi kör fram så får vi Det se. ser jättemysigt ut här. Det är något familjeägt i alla fall.
Mm. Men vi har ju en plats utan el. Ja. Tror jag i alla fall. Där står reception. Hallå, fick du reda på något bra? Fick en wifi-kod. En wifi-kod? Man får lämna vid 12:1 sådär. Det kommer ju nya då. Så. Ja. Det är ingen som står och ropar åt det. Så. Det är okej. Ja. Sen sa hon att dusch ingår. Och så fick jag en lapp med wifi. Ja. Så. Och vi får stå vad vi vill eller? Ja. Och ville vi ha el till så kunde vi betala 50 kronor. Så kom det sig att vi hamnade i Norge och till och med bokade en plats i förväg. En hel timme i förväg. Sätt gärna en tumme upp och kommentera så mycket ni orkar och prenumerera hemskt gärna. Det hjälper oss att hålla igång den här kanalen. Tack för att ni har tittat ända hit.